Jo, hallå. Ni ser min lilla mapp här. Jag tycker det börjar bli jobbigt att lägga upp klipp här. Så jag tänkte göra något riktigt roligt i slutet. Smaka på det här! Och jag kommer lägga upp en serie med mod istället, tror jag. Eller, inte en serie, tror jag inte. Jag kommer bara lägga upp lite random klipp och lite... Vad heter det nu? Lite mod och Let's Play Online kommer jag verkligen lägga upp, men inte annat. Plus jag ska berätta ett schema jag kommer ha efter så fort sommarlovet börjar. På torsdagar tänkte jag skulle börja med... Eller måndagar tänkte jag skulle lägga upp ett online-avsnitt. På tisdagar, jag sa jag tisdagar på den här Aspelar. Men på tisdagar ska jag lägga upp... Vad var det jag skulle lägga upp? Skulle lägga upp... Jag skulle lägga upp vad det är... Lägga upp... Vad var det tisdag jag skulle lägga upp? Jag vet inte vad jag skulle lägga upp på tisdagar nu. Du vet ju inte vad jag skulle lägga upp där. Ah, ja, på tisdagar kanske det blir något random. På onsdagar kan det bli mer online. Let's play online. Och som jag sa, på torsdagar sa jag att jag skulle visa upp ett mod. Om ni ser att jag har ett mod som heter X-Ray. Inte ser, utan jag kommer bara visa upp det. Jag tycker jag gillar inte X-Ray. Det är så jävla tråkigt. Jag vill ta den här vägen ut. Varför ser jag helt noggranna? Jag tänkte faktiskt ha serien längre, men jag tycker den börjar bli alldeles för tråkig. Så jag kommer att avsluta med den här. Och ni får se hur säsongen slutar. Stäng dörren. Knack, knack. Vem där? TNT! Och sen ser jag till mina items här. Ifall det skulle ta slut. Så, snart kommer den stora explosionen överallt. Nej, jag vet inte vad jag sitter och lallar på. Jag bara lallar någonting bara. Okej, nu ska vi åka till spånet. Fly 4. Spånet ligger här. Snart klart.
Okej, då kör vi. Nu vill jag fan säkert på gaming. Det är laggar som satan. Ho, det där var riktigt avslutning. Så hoppas att ni gillar det här avsnittet. Hej då!